något konstigt sätt så ser de överallt vad jag är. Där har vi en jävel där nere. Kolla! Vad fan så han mig? Nej, bakom! Fanns tummer. Helvete vad lång tid det tar ladda! Fan vad jag såg på kyrkan. Ja, men vad fan! Oj. Rövhål, vad fan. Alltså vem är det som skjuter ner vår pigeon hela tiden? Inte jag i alla fall. Jävla bögjävel. Hur fan visste han att jag var där ute?